att han inte ökar för mycket nu. Jämnt. Titta på domarna. Vänd. Och dra. Titta på nästa. Sätt han inga långt. Jämn rygg, inte öka. Ja, då är vi igång till skritt där uppe. Och skritt. Hur kändes det? Det kändes bra. Det var jättefint ridet. Och att ta han till skritt. Så att inte han bestämmer utan att det är du som är chef.